Precis bakom mig här på Artillerigatan 13 så ligger restaurang Artilleriet och deras cocktailbar Skärtilleriet. De serverar något av det godaste i drinkväg. Och nu går vi in och träffar Hugo och kollar på några av deras bästa drinkar. Så låt oss börja och prata om Artilleriet som liksom krog, där då Skärtilleriet är en del av hela stället. Kan inte du berätta om hela etablissemanget här? Det är ju kontraster i sig. Om man kollar på Artilleriet till exempel så har vi har ju en kanske ganska klassisk Stockholmskrog som ligger på Östermalm. Och där folk får det kanske de förväntar sig och vill ha, vilket är helt jävla underbart. Mm. Men sen när man kommer runt hörnet till Skärtilleriet så får man ju stora kontraster. Ja. Vissa kanske ramlar av stolen, inte beredda på vad fan som händer. Och allt handlar ju om att Skärtilleriet försöker ju trotsa det som Artilleriet är. Vi kallar oss själva Artilleriets trotsiga lillebror. Mm. Därifrån kommer ju liksom Skärtilleriet, det är klottrat på Artilleriets logga. Mm. Lagt till STJ och två prickar på A, så blir det Skärtilleriet istället för Artilleriet. Och så gubben som är loggan är ju bara klottrat på själva Artilleriet-loggan. Jag finner att det är ganska osensurerat liksom formspråk, ja. Sådär, men lekfullt. Ja, så. Ja, det är barnsligt vuxet. Färgpennor på borden. Ni har ett pappersunderlägg här, ja. Med menyn på med ett väldigt eget liksom, formspråk. Det ser ju ganska ostädat ut och ogenomtänkt ut, men drinkarna i sig, vi lägger ner otroligt mycket tid och planering och letar de bästa råvarorna och sitter timme ut och timme in och kollar på detaljer liksom för att få igenom just den filosofin att det blir lekfullt med en högsta kvalitet man kan få tag på i våra ögon. Ja, för det ska man nog aldrig blanda ihop liksom det här lekfulla, att det skulle vara på bekostnad av kvaliteten eller så, utan de kan ju mötas. Ja, det handlar om kontraster också, att folk kanske väntar sig att det ska vara lite mera groggigt och festliga och ogenomtänkta drinkar. Men här, det är de genomtänkta i största detalj. Liksom. Mm. Vi är inne på grammet. Liksom. Hur liksom, tolkar ni er filosofi då, ja. Men genom drinkarna? Ja, men det här är vi oss själva. Ja. Vi försöker servera det som vi skulle vilja uppleva. Och filosofin i sig är väl stort sett att man ska... Det är viktigt att folk får något de inte har upplevt förut, tycker jag. Det är liksom det som är, går igenom varje drink. Att det ska vara någon liten twist som känns bara, det här har inte jag upplevt förut. Folk kommer hit och känner att det här kan jag bara få här. Låt mig pausa där och välkomna er in i studion. Jag skulle vilja prata lite grann om avsnittets sponsor och möjliggörare till det här avsnittet som ni sitter och tittar på just nu. Och det är då Riedel och deras Drink Specific-serie. Och det här glaset heter Nick & Nora Large Optic. Och det rymmer 19,8 centiliter för att vara väldigt precis. Vilket gör det perfekt att blanda en drink som heter Clover Club. Och den här drinken ska skakas. Så vi börjar med en shaker. Där i slår jag 4 centiliter gin. 1 centiliter hallonlikör. Eller ett färskt hallon om ni föredrar att gå den vägen. Hallonsaft funkar också. Eller hallonsocker så här. Vi vill få in en ganska intensiv hallonsmak i den här drinken. Det är det som är poängen här. Följer upp med 3 centiliter färskpressad citronjuice och 2 centiliter sockerlag. Avslutningsvis en äggvita. Och det här torrskakas, det vill säga skakas först luftigt utan is. Därefter tillsätts is och drinken skakas kallt. Och vill man ha ett riktigt fin fördelat skum så är det inte dumt att använda en fin maskesil och på toppen ett färskt hallon. Och så blandar man klassiken Clover Club. Och receptet tillsammans med länkar till glasen hittar ni under avsnittet. Att det är stark personlighet liksom, i drinkarna och i servicen i allting. Både visuellt men också smakmässigt. Ja, men ja absolut. Det är ju det som är så jävla kul att man har chansen och servera någonting som är helt, eller i våra ögon, som inte vi har upplevt förut. Och det är väl det vi tänker. Saker hamnar ju inte på menyn ifall vi bara, men det här kan vi få runt hörnet. Utan vi vill att det ska vara en ny upplevelse för alla. Liksom. Eller för oss i alla fall. Sen hoppas vi att folk känner samma sak som vi.
Men det ska vara gott som fan. Det ska vara lite unikt. Och det ska vara... Ja, men det ska vara kul liksom. Alltså, det är inte överallt man får liksom röd thai curry i sin drink liksom. Nej. Inte överallt man får fisk eller mögelost eller... Nej, verkligen. Och vi tar mycket inspiration från just mat. Vi är ute och äter jävligt mycket och eftersom vi har stått i kök förr så har vi med oss det liksom. Vi ser varje drink som en rätt någonstans liksom. Om vi skulle testa en drink på den här, vilken skulle det vara då? Jag tycker bra inkörsport är ändå sexan. Mm. Det är en fin, härlig, semispritig drink med de smakerna som kommer fram mest är gurka och sjögräs. Det är en hel del snälla smaker liksom, så som fläder, gurka, Granny Smith, äpple också. Men också sjögräsen där som blir en speciell kontrast. Ja, men vi gillar ju speciellt, ja exakt, det är... Det här i stort sett är det allt det fräschaste vi har i världen. Ja. Doft, pelargon, gurka, Granny Smith, äpple, fläder. Det bara skriker fräscht. Sen kommer lite sjögräs långt bak som ger den där härliga kontrasten. Så får en att tänka lite. Så får en att bara... jag gillar den där upplevelsen när folk inte riktigt första sippen vet ifall det är skitgott eller ifall de... inte gillar det. Mm, som första gången man drack öl, eller första gången man drack vin, eller första gången man provade kaviar eller så här. Att det behövs bland några sippar för att man ska förstå att fan, det här är fan svingott alltså. Ja. Men det där är intressant det du säger där. Att också lära känna en dryck, börja förstå den och då lära sig uppskatta den. Men vad säger du om att hoppa in i baren och blanda upp en sån här? Vi kör. Det låter skitkul. Vi kör väl igång med den första drinken då? Ja, men jag tänker vi ska köra den vi snackade om innan, sexan. Ja. Vad fan döpte jag den till? Is this what sea cucumber tastes like? För det är sjögräs och gurka som jag smakar mest av. Jag har aldrig smakat en sjögurka så jag har fan ingen aning. Inte jag eller? Där har frågan. Men det ska vi kunna smaka drinken. Ja, jag springer iväg lite. Ja, gör det. Jag är klar. Nej, jag ljuger. Det där är en granité. Man gillar ju... Jag gillar ju liksom så här kontraster på även i glaset. Att första sippen inte smakar likadant som sista sippen. Så jag gjorde en liten granité på gurka, mjölksyrade gröna äpplen, doftpelargon, lite akvavit. Och sen ska vi hälla sjögräsdrinken över. Sen kommer smaka mest sjögräs i början och sen blir det lite snällare och snällare. Och vi häller ju den där lite vid bordet. Mm. De där kontrasterna på så man fortfarande får lite fine dining-känslan. Jag tänkte ju säga, väldigt så här fine dining-kompatibelt. Ja, det är ju kul. Ja. Jag gillar ju dessutom att gå på fine dining-krogar. Jag tycker det är jävligt mysigt. Ja, det är härligt. Jag tycker det är jävligt härligt när det är genomtänkt detalj. Så vi har ju fortfarande lite inspiration därifrån. Eller mycket inspiration därifrån. Även fast det är absolut ingen fine dining-krog. Nej, men jag tycker så här, det är helt rätt att inspireras av olika saker. Ja, och de i mina ögon är ju lag... Det är intressant, för i mina ögon så är där de har gått liksom i detalj och genomtänkt just smakmässigt. Och jag tycker det med rätt sällskap så tycker jag det är en helt jävla underbar upplevelse. Men ofta dyrt service. Dyrt som in i helvete, så det är kul. Ja. Det är kul som fan. Ja, men ofta kommer det ju bra service bakom den prislappen då. Absolut. Snyggt porslin, snygga serveringar, goda smaker. Ja. Något annorlunda oftast. Någonting annorlunda. Ja. Så att varför inte ta med sig den typen av inspiration till en drink? Så. Ja. Och lite billigare. Det gillar man ju. Ja, just. Sen häller vi sjögräsdrinken här ovanpå då. Så det är absolut lyx smaksatt med nori och sockertång. Mm. Sen lite fläder, temutpeppar och ännu mer doftpelargon igen. Snyggt. Och ser du så här. Också. Det mest förorenade vattnet du hittar i skogen. Ser du det här, hoppar du inte i och badar om du går i skogen. Men drick det. Kanske gott. Det blir som en liten slush där kan man tänka sig i början. Ja, det är alltså slushies är inte så jävla svårt att göra. Ja, alltså det här är en väldigt bra drink. Jag var lite inställd på när du sa att den första sippen skulle få en att tänka, är det här gott eller inte?
Men det här är ju gott omedelbart skulle jag säga. Fan vad härligt. Ja. Nej, vissa har ju, det är kul just när man använder lite konstiga, eller konstiga, lite mer unika ingredienser. Att vissa har ju väldigt, vi möter ju många, eller inte många, men vissa är väldigt skeptiska till allting och kanske inte riktigt tycker det är så jävla kul med sjögräs eller mögelost i drinken. Men de flesta som gillar de smakerna från början gillar ju det här liksom. Ja, det är allt som går att äta går ju att dricka i min ögon. Kanske inte en jävla köttbit, kanske i vårt. Köra en entrecote. En grillad entrecote i smoothie liksom. Kanske blir skitgott. Det vet vi inte. Vi har inte provat det. Nej, det har vi inte. Det blir lite sommar, vet du. Då jävlar. Jag är nyfiken på en drink som jag såg när vi satt vid bordet där. Ja. Som jag också ser här. Det är drink nummer 2. Ja. Grögg heter det. Som någon slags referens och lekfull sådan till grogg. Ja. Är det en klassisk grogg? Highball, mycket is, bubbligt. Ja. Det låter fenomenalt gott det här. Ja, men den är superhärlig. Vi brukar säga, alltså, vi brukar väl referera till GT fast den inte smakar alls som GT någonstans. Men folk som vill ha GT brukar gilla det. Mm. Eller det är ju den kategorin liksom. Men det är superfräsch, ganska syrlig, mycket rosenkvitten. Så det är där syrligheten kommer ifrån. Det är super nice ingrediens som smakar typ strävt päron, äpple med mycket toner av juice och bergamott och lite så här tea nästan. För den har den här lite bitterheten. Skitsvår att pressa och få juice ifrån. Så vi köper juicen redan juicad och fryst. Och den funkar skitbra fryst. Ni får ändå ut liksom kärnan av smakprofilen. Ja, alltså. Och vi gör det mesta hemma. Men ifall någon annan gör det bättre än oss så låter vi någon annan göra det. Liksom. Väldigt rimlig filosofi. Ja. Nej, det ska vara gott. Det är det viktigaste. Och thai-basilika thai-basilika gillar man. Eller gillar ni. Det gillar hela jävla Sverige just nu. Ja, jag älskar thai-basilika. Ja. Det är uppenbart väldigt många som gör det. Ja. Därför kan det vara kul att få dig en annan drink än APO's thai-basilika. Ja, verkligen. Den blir inte lika grön. Fin dock. Det här är bara bubblor och ser en lite halv brun. Det är inte alls. Den är typ grön. Jag vet inte hur jag ska förklara färgen. Men den är inte lika estetiskt vacker kan jag säga som APO. Eller lite mer basic. Liksom. Ja, det får vi se alldeles strax. Ja. Ska vi köra? Ja, bra skjuts i kolsyran där. Ja, men det gillar man ju. Man gillar ju när man tar första lilla doften och börjar hosta för att kolsyran åker upp i här. Då är det bra tryck. Ja, då är det bra tryck. Här behövs ingen garnityr i övrigt. Nej, jag tycker inte det. Vi gillar garnityrer som är där för en anledning liksom. Alltså, köra en citron här och där kan ju vara härligt, men vi vill ju att det ska... vi vill ha garnityr som är mer logiska. Mm. Man kan ju tänka att graniten här är en garnityr, liksom, att den ska liksom föra ihop hela jävla... Liksom, den ska lyfta drinken. Exakt, gör det till något annorlunda. Liksom. Ja. Den ska vara där för en anledning. Det här blir ju en visuellt väldigt snygg effekt också när ni har så klara isstavar. Ja. I det här tunna glaset. Ja. Så att man ser liksom bara toppen på isstaven. Ja. Det är snyggt. Det är fint. Ja. Det gillar man ju. Ja, det är väl det gillar man som fan. Det är smäxigt. Ja. Alltså. Där klipper vi. Behövs inget mer. Vad ska man säga liksom? Det är... Jag tycker väldigt mycket om akvavit och så här klassiskt kryddad snaps. Liksom så. För det... Dels tycker jag det är gott att dricka, men också ganska oanvänt i drinkar. Men det finns enorm potential. Ja, men det är så jävla gott. Alltså, om man bara bryter ner till akvavit vad det är ju liksom bara kryddor. Och tänka på det som en krydda, då blir det mycket mer intressant. Ja. Folk tänker ju på akvavit som en sprit och att den är lite jobbig. Men man tänker på det som kryddorna och tänker bara, men vad fan funkar de här kryddorna till? Om vi skulle laga mat med det, vad skulle ha de här kryddorna till? Då tror jag man har mycket mer användning för just akvavit när man gör drinkar också. Det är ju så jävla, otrolig jävla sprit tycker jag. Ja, verkligen. Och det här är ju ett så bra exempel på vad akvavit kan vara i drinkar. Men det är en bra akvavit också. Vi har den i Norrbottens destilleris akvavit. Den är helt jävla sinnessjuk. Ja, nej, men Dennis som gör den då, han är ju jätteduktig på att göra sprit. Galen man. Ja. Mm. Ja, galen på ett väldigt bra sätt liksom. Där har vi en som sätter smakerna. Ja, 100%. Nej, han är otrolig. Mm. Härifrån nu är jag nyfiken på två saker. Ja, vi kan göra hur många grejer du vill. Det är ju inget problem. Vi kan göra upp hela jävla listan. Jag är redo. Ja, men jag är sugen på att testa någon av era klassiker. Ja. För att det är gott jag skulle säga, klassiker. Den här är nog min favorit då. Bergamottgimlet. Det är ju bergamottsäsong. Ja. Eller den är över i och för sig. Vi köper franska bergamott. Och jag vet inte ifall det har med det, men det är lite kallare klimat än i Italien. Mm. Så jag
Jag tror det kan vara det, jag har fan ingen aning, men den kommer med så jävla lite bitterhet jämfört med vanlig bergamot. Så det är nästan så här grapefruktnivå liksom på bitterheten jämfört med vanlig bergamot som smakar väldigt, väldigt bittert. Och skalen, vitan, allting har samma bitterhet. Så det är, vi använder hela frukten. Så är det en cordial? Ja, exakt. Typ, ja. Så vi skär upp den och så lägger vi den med socker. Sen balanserar ut sötman lite med just kvittanjuicen bara för att få... De går ihop så jävla bra. Den funkar bara som en syra liksom. Så den har de här bergamotonerna och grejer. Ja. Sen gör vi en liten gimlet på det. Snyggt. Ja. Då vill jag gärna testa. Ja, fan vad härligt. Ja, lukta på det här. Alltså, jag älskar ju bergamot. Ja, det är fan det finaste vi har alltså. Den aromatiken som kommer från bergamot är också underanvänd i drinkar. Skulle jag säga. Ja, men det är ju dels för det är så jävla dyrt. Mm. Den här, alltså bergamotten i sig för att vi ska kunna använda den, för den är jävligt dyr råvara, så använder vi den flera gånger. Liksom. Efter gjort kordialen så lägger vi den med en massa sprit för att få ut ännu mer smak. Och det kan man göra hemma också. Alltså, om man köper dyra råvaror så är det kul att använda flera gånger. Ja, det är klart. Hur mycket hade du av den nu? 2,2. Och kör vi en femma här nu. Ja, så en gin, en del gin till en halv del, eller? Ja, typ ungefär. Så en del kordial till två delar gin. Ja, och sen där hemma, om ni gör det hemma, det är ju bara smaka in när ni är upp den. Är det gott så är det gott liksom. Alla gillar olika. Exakt. Men så gillar vi den. Ja. Och så ser det ut så här. Ja, det är snyggt. Bergamottens aromatik gör den här drinken relevant. Ja, på ett sätt så att blandar man en vanlig gimlet till exempel med vanlig lime och har bredvid här. Mm. Det blir en helt annan drink. Mm. Men fortfarande med samma liksom DNA på det sättet. Att det är, liksom, det är syrligt, det finns en sötma, det är ginnigt framförallt. Samma skelett liksom. Ja. Mm. Och sen så är det ju, gimlet är kul, det har blivit två skolor där. Ja. Man kan skaka en gimlet med den färska limejuicen och sockret liksom. Eller så kan man göra en cordial som här. Lite spritigare. Det blir en annan typ av drink också. Vi föredrar en lite spritigare, smakrika... Ja, men det här, och den är jävligt lättdrucken, den är farlig den här. Ja, det kan jag tänka. Den här kan man ju fan klunka i sig som in i helvete liksom. Den smakar ju inte lika mycket sprit som det är i. Nej, det gör det inte. En väldigt god take på gimlet. Det här faktiskt. Så tre extremt starka kort. Vill du köra sjuan också eller? Den som jag kikade på förut. Röd thai curry. Just det, vi sneglade på... Var det nummer 7 eller? Ja, exakt. Röd thai curry. Det är klart vi testar den. Tycker jag. Ja. Den är mysig som fan. Vad har du i glaset där? Där har vi thai curry. Så vi gör en genuin röd thai curry. Mm. Med räka. Vi använder, istället för fissås använder vi en räkpasta. Man kallar det inte pasta som italiensk pasta utan en paste liksom. Som är väldigt fermenterad, väldigt funky. Och sen massa jävla örter och chili och citrongräs och jävla mycket goda grejer. Det ska bli väldigt spännande att testa. Ja, den är fin alltså. Och den är ju som du känner nu när du luktar på den. Ja. Den luktar ju liksom. Ja, det luktar ju som en curry. Ja, ja. Den luktar. Och sen här har vi en lite mer exotisk drink. Vad har du haft i rörglaset där nu? Nu är det lite lime. Mm. Bitter lite lime. Sen är det... i den här flaskan så har vi passionsfrukt, ananas, Nordicanja 12, alltså mörkrom. Vi har passionsfruktsskalen så kör vi även oleo på det också. Med ingefär och galanga. Det finns en jävligt härlig passionsfruktssmak i skalen också. Så kör man den med socker, man måste krossa den för att den får yta liksom med sockret, för annars om den är rund så får den inte så mycket yta. Som nästan så här bärig passionsfrukt nästan. Super nice. Får lite cherrytoner. Skitrolig grej att göra med passionsfrukt. Aldrig testat. Och samma sak där liksom, ta vara på hela dyra råvaran. Ja. Passionsfrukt är ju dyrt som fan och det kan man göra. Man kan göra mycket med det. Mm. Skalen har mycket smak. Fan har vi med där? Vi har en urt som heter falsk vinruta som inte används så jävla mycket för att den är så jävla bitter. Alltså äter man den i sig så är den skitbitter och smakar inte så mycket, men den luktar så jävla härligt. Det är kokos, syntetisk melon. Så vi använder teknik som heter nitroinfusera. Då får man bara ut det aromatiska, hur den luktar liksom.
Så det smakar som det luktar och så får man inte den här bitterheten, eller syrligheten eller strävheten som örter kan ha. Mm. Eller ingredienser kan ha i sig. Så det, den använder vi. Och jag tycker det här funkar bäst med örter. För örter tycker jag kan vara så jävla svårt att få in i drinkar. Ja, helt det är rätt, ja. Super, super svårt. Men det finns ju olika tekniker för olika sorters liksom, örter. Men det här sättet använder vi mest när vi smaksätter saker med örter. För det blir så jävla mycket smak av örten också. Ja. Det så. Känns som att här vill man ju låta den här pucken nu smälta ner lite grann. Ja, men jag tycker det är kul att ta en sipp först. För nu, om man tar första sippen, så det är helt sätt att dricka. Eller helt rätt sätt att dricka. Med första sippen, inte så mycket thai curry. Nej, väldigt lite thai curry. Ganska den, lätt och exotisk drink. Den thai curryn som finns där, ja, blir ju snarare som någon slags här komplexare sälta. Ja. Typ. Ja, verkligen. Och det hjälper ju smaker i en drink. Ja, absolut. Väldigt bra. Och sen, ju mer man väntar och medan man dricker den här, så försvinner ju det exotiska och lättruckna. Mm. Och så smälter den här lilla disken av röd thai curry. Så det börjar smaka mer och mer som liksom botten av en thai-sallad typ. Alltså, om man äter någon fruktig thai-sallad med röd thai curry, så börjar efter man äter upp den och bara dricker själva spadet. Mm. Det kan jag tycka är det bästa liksom, mycket måltider när man dricker spadet. Ja, men det är ju supergott när man äter en thai curry. Men det är svårt att föreställa sig när du pratar att, så här, att det är en smak som blir god i en cocktail. Och det är det som gör det så spännande. Nej, men det är, liksom. Alltså, så här, cocktail kan ju vara allt som man dricker liksom. Så inspirationen härifrån är ju liksom när man har ätit en thai-sallad och sen har det där lilla spadet när alla grönsaker och frukter och thai-curryn har släppt. Mm. Släppt liksom sitt juice och så ligger det i botten och så är det ganska salt och härligt. Så sista sippen smakar liksom som sista sippen på thai-salladen liksom. Mm. Och jag kan tycka det är det mest liksom underbara med vissa rätter när man, eller typ en ceviche till exempel, när man äter upp den och bara dricker det sista och spadet som ligger i botten. Ja. Det kan ju vara en drink i sig liksom också. Det är ju filosofin här bakom. Jag står fortfarande och reflekterar över smaken liksom sådär. Och den är ju den både limeig och så här passionsfruktig liksom. Och sen så... Men väldigt mycket exotiska, enkla smaker som folk känner igen. Och så får man de här kokostonerna från falska vinrutan. Ja, det är nötigt på något sätt. Mm. Ja, och utan att den blir krämig. Så det är en intressant jävla urt. Vi har lite uppe ifall vi smakar på den. Det vill jag gärna göra. Ja. Jättekul. Den har legat där ett tag, så den kanske blir lite sämre. Men den är jävligt intressant. Den luktar otroligt. Alltså man blir nästan så här beroende av själva lukten på den. Men när man tuggar på den så blir man fan riktigt jävla förbannad. För det smakar inte så jävla härligt. Jag vill gärna testa. Kan du kuta upp och hämta lite sånt för att testa? Ta till sipp så länge och se hur den smakar nu. För den kommer ändras mer och mer. Mm. Det är väldigt spännande sätt att göra dricka på det här. Att använda smaker som inte är så vanligt förekommande i glaset. Men snarare på tallriken. Och hitta liksom kontraster i det som bara är till det positiva på något sätt. Nu börjar pucken smälta ner lite grann här. Nu börjar det hända mycket med den här drinken här. Ska man ta? Ja, men doftar här. Mm. Kokos. Definitivt kokos. Ja. Jäklar. Super, super nice. Och den här är ändå rätt gammal. Så den är ju... Fattar du på potenten när den är ny då liksom? Kolla in här. Där har vi den örten, aldrig hört talas om. Och nu är den 20 dagar gammal. Mm. Ätbar, som den är. Ja, den är ätbar. Men du kommer känna att den bitter som fan. Mm. Och superpotent ju. Ja. Jäklar, den skjutsar på riktigt bra på smaklökarna. Ja, jävlar. Men du känner det bittra. Mm. Men det är ganska gott också. Mm. Alltså det är första som... tuggan är underbar. Mm. Sen man tuggar en gång till, då blir den taskig. Exakt, den blir för bitter. En skittaskning. Men den blir, precis som du säger, den kokosnötreferensen är mycket intressant. Och mycket gröna smaker liksom. Ja, väldigt, väldigt. Mm. Men nej, nu är det ju bäskare än vad en tonic är liksom. Ja, ja. Det här är oanvändbart i mat skulle jag säga. Om man inte vill ha den här bäskan. Men, väldigt användbart i drink. Ja, verkligen. Nu känner jag kopplingen tydligare här. Mm. Så den blir väldigt exotisk. Det är exotiska smaker med kokos, ananas, passionsfrukt, mörkrom. Det är kryddigt. Ja, alltså, verkligen. Det blir en hetta från den här... Ja, disken där. Disken, ja. Ja, mycket chili. Mm. Vi säger ju att det är två chilisar. Det står ju på menyn här. Så styrkan på den här är två chilis? Ja, efter ett tag. Den har väl smält hälften nu kanske? Ja,
en helt annan drink än första sippen. Alltså, det blir mer matig. Kryddigt, mycket passionsfrukt fortfarande. Och den kontrasten tror jag är rätt viktig för den här drinken. Ja, ja verkligen. Mycket, mycket passionsfrukt i den där. Jag tror att de flesta som tittar på det här skulle tycka att det här är en jättegod drink. Ja, vi gillar den som fan. Den är väldigt populär. Det kanske är en av de bästa säljarna just nu. Det är så pass. För att den är ganska unik liksom. Kommer man hit så tycker jag verkligen att man ska testa den här. För att det här är en ögonöppnare också. Det är en god drink att sitta och njuta av. Ja. Men det är också en ögonöppnare för vad en drink kan vara för någonting. Ja, verkligen. Och det går in i vår filosofi att det ska vara lekfullt och kul och allting. Och i stort sett kan ju allt som går att dricka kan vara en drink. Ja. Så länge den har sprit i sig. Och där har vi. Jaha. Kolla. Varm choklad utan choklad. 0% choklad i vår. Alla skryter ju om att de bara, vi har 99% kakao i vår choklad. Vi har 0% kakao i vår varm choklad. Vi har hojisha istället. Rostat grönt japanskt te. Ja. Tänkte du matcha fast man rostar det. Får man fram de här skithärliga kakaotonerna. Mm. Lite, alltså så här, man får lite bitterhet för det är te. Lite så här nästan algkänslor också som, och hörkänslor man får från matchen. Och sen är det massa kryddor, sichuanpeppar, mörk rom, vanilj såklart. Allt man vill ha en vuxen varm choklad. En vuxen varm choklad. Ja, verkligen på doften alltså. Ja. Det ska vara svårt att tänka sig att det inte är någon choklad i den här. Nej, varje år har vi varm choklad på menyn. Förut gjorde vi, och vi gillar att den här idén om att göra varm choklad utan choklad. Men alltså, det smakar ju choklad där. Ja. Det är ju helt otroligt. Ja, det är busigt. Jäklar. Nej, förut gjorde vi en som inte smakade lika mycket choklad, men som smakade choklad där vi reducerade lila morot långsamt som fan. Det tog typ 12 timmar. Vi juicade lila morot, sen reducerade ner det på ettan liksom, om man skulle göra hemma. Så är det bara, det går upp i typ 40, 50, nej, 60 grader kanske gör. 70, 60 grader. Och sen reducerade det ner och så började jag smaka liksom varm choklad efteråt. Eller choklad. Mm. Så gjorde vi det förra året. Men det här, vi är mer nöjda med det här än förra året. Den här smakar mer varm choklad. Ja, alltså det smakar ju precis som choklad. Ja. Som en kvalitetschoklad verkligen. Ja, men ja det är mycket gott mer liksom. Och Sichuanen gör sig påminn för att man blir ju liksom lite lätt avdomnad. Mm. Den effekten är det. Ja, och den går ihop bra med etanolen också. Just Sichuan och etanol. Låta de effekterna, för etanol har ju samma bränn, är inte samma som Sichuan, men liknande typ ingefära eller alltså garanger. Sprit generellt. Ja, alltså etanol, hur det känns i munnen, det bränns ju också lite liksom. Ja, just. Så den Sichuanen och sprit just går jävligt bra ihop tycker jag. Vi köper hojishan från Yoko Ono i Aspudden. Super, super bra. I liksom matcha pulverform. Det finns ju som vanlig teform också där man får bladen, men det här är i pulverform. Så får en lite tjockare textur också, lite så här. Det händer lite i munnen. Mm. Tycker det är nice. Alltså, ja, det är nästan en underdrift att det är nice. Det är så det är nice. Gott det här alltså. Det är nice. Det är också en upplevelse att dricka ur den här liksom, koppen eller muggen. Och säga sådär. Den är ju ganska tjock liksom, och lite sådär. Det är en viss textur på den. Det bidrar också till upplevelsen att dricka. Verkligen. Vi köpte dem från Imse Studio heter hon. Vid Odenplan. Hon specialgjorde dem. Vi skickade en massa gammal peruansk och mexikansk inspiration. Då har det lite tjockare, lite mer textur, inte helt runda kanter. Jag tycker om att dricka ur sånt just. Jag tycker det är superhärligt. Ja, men mycket går ju nu åt att dricka i tunnare glas. Ja. Och det har vi ju gjort tidigare. Ja. Här. Fantastisk känsla att dricka från ett så här bladtunt glas. Men kontrasten då, om vi ska återkomma till det. Ja, verkligen. Allt måste ju inte serveras. Nej, absolut. Ur tunna kristallglas. Nej. Utan... Nej, det är kul att frågasätta trender. Det borde alla göra. Det borde vi också bli bättre på att göra. Man hamnar oftast där ganska enkelt. Man blir matad på sociala medier och när man går ut. Bara allt blir samma hela tiden. Man bara stannar upp. Bara, vad fan? Är det här verkligen? Ska jag verkligen göra så här? Ja. Nej, alltså den här drinken kommer jag ihåg länge. Det är en jättegod att dricka som den är. Men den har också en wow-faktor och den påminner inte riktigt om något jag någonsin smakat. Nej. Trots att det då presenteras med varm choklad. Ja. Det är liksom så mycket mer än så. Jag rekommenderar alla som besöker den här baren eller restaurangen att testa just lyssna den här drinken. Men man kanske ska testa den som någon slags dessertdrink då? Ja, alltså, ja, absolut. Den har ju lite sötma liksom, som varm choklad har. Ja, den passar ju skitbra till om man äter en glass. Det är ju asnice med kontrasterna med varmt och kallt. Mm.
Sen här, men vi brukar ställa på den när de kommer som gäst här i baren som det första man dricker. Det är skönt att bli uppvärmd liksom med något varmt när man det här jävla skitvädret som är ute. När man glider just runt som Bambi på hal is på den jävla isen som är ute. Kan vara nice att värmas upp. Varför inte? Ja. Varför inte? Ja, men alltså... Wow, rakt igenom. Jättebra drinkare. Tack som fan. Kul. Tack som fan. Det är så härligt att få bli lite inspirerad. Ja, men det är fan vad fina ord. Ja, det är tack som fan. Gemensamt nöje, får jag säga. Om man blir nyfiken nu på att besöka er, både restaurang och bar, ja. Hur har ni öppet? Vi har öppet, baren säger öppet 17-00, tisdag till torsdag och fredag och lördag har vi öppet 16-01. Och ibland kör lite söndag också. Mm. Och serverar ni lunch i matsalen också? Ja, i restaurangen är öppet 11, från 11 varje dag. Ja. Inte varje dag, men tisdag till lördag, det säger. Jag lägger en länk till den hemsida under avsnittet här också, så kan man kolla om det sker några förändringar. Ja. Och sådär. Behöver man boka bord här? Det går att boka bord. Det kan vara bra att boka bord. Mm. Men även det, i baren? Ja, men vad fan. Har man vägen förbi, bara hoppa in. Ja. Vi oftast löser vi någonting. Vi är kreativa här. Och på sommaren så har ni en stor utservering. Ja, på sommaren blir det en helt annan, blir en annan produkt kan man säga. Eller, det ser fortfarande samma kvalitet, men mycket av folk hoppar ju ut. Vi svennar gillar ju att sitta i solen. Och vi har en stor jävla utservering på, tror det är 120-130 sittplatser. Sen kan man ju stå lite här och där, så det blir ju lite mer, det kan bli lite festivalkänsla, vilket är skithärligt. Mm. Och då flyttar vi över baren ut, eller vi öppnar skärteriet där ute i en liten box. Så man kan få goda jävla drinkar på sommaren också. Det är ju ett problem annars på många utserveringar att man, man skippar att ta med liksom cocktailupplevelsen ut. Ja. Så är det vin och öl och kanske några enkla. Liksom. Ja. Nej, folk vill ju ha mycket sånt, men vi står ju fast vid att vi vill leverera kvalitet. Så kanske blir lite mindre meny där ute, men man kan få drinkarna minst lika snabbt skulle jag säga. Ja. Det är grymt. Gästerna ska få det de vill ha. Och vi ska få ge folk vad de vill ha också. Ja, men det är väl en bra grundinställning måste jag ändå säga. Vad är det för adress här? Ateljégatan 13. Lite halvsvårt att hitta hit. Ateljégatan är där. Mm. Sen måste man in liksom genom en port. Och sen en port till. Så vi är gömd på en liten innergård. Hela Armémuseet ligger ju liksom runt. Ja, vägg i vägg. Alltså, ni delar ju byggnad egentligen. Ja, exakt. Så. Det är lokal med museet. Så hittar ni dit, hittar ni till oss. Ja. Jättefint område. Så att, men, vare sig man bor i Stockholm eller inte, liksom, att stosa runt här och bara ta in miljön, det är jättefint. Ja, det är, vi är väldigt nöjda. Goda drinkar och tycker jag. Gött käk. Det tycker jag. Ja. Stort tack Hugo för att du fick komma hit. Tack själv. Vad nöje. Ja, det var det sannoliken. Och precis som att ni har tittat på det här avsnittet. Det är också alltid ett nöje och jag hoppas att vi ses igen redan i nästa. Ha det så bra till dess. Gick den sönder nu eller? Ja. Fan vad fint.